en gång en skomakargesäll som begav sig till huvudstaden för att försöka sin lycka. Alla stadens mästare hade emellertid fullt upp med gesäller och ingen ville ta honom i arbete förrän till slut en av de fattigaste bland dem tog emot honom. Där var det ont om förtjänst, men desto fler fridagar, eftersom hans husbonde ofta saknade arbete, men gesällen stannade kvar ändå, för han hade gjort sig omtyckt och mäster ville inte släppa honom ifrån sig. En dag gick gesällen förbi renteriet och då kom han att tänka på att där skulle han kanske kunna ta så mycket som han och hans mäster behövde. Och nästa natt lyckades han bryta hål på muren så att han kunde komma in. Där tog han lite pengar i varje låda så att det inte så lätt skulle märkas och stoppade väl till hålet i muren efter sig. Mäster fick dela med honom och sedan hjälptes de åt att ta mer så att det snart blev de rikaste och mest ansedda männen i staden. Nu fick de också fullt med arbete och de som förut hade föraktat den fattige skomakaren och hans gesäll ville nu på alla vis ställa sig in hos dem. På renteriet märktes det emellertid snart minskning i penninglådorna och man började misstänka att tjuvar hade varit framme. När man då gjorde efterspaningar om hur det kunde ha gått till fann man hålet i muren. Därför innanför satte man då ut vakter för att passa på. En afton sa nu gesällen till mäster: i natt ska vi gå till renteriet och knipa oss några 1000 riksdaler. Sen hör vi nog upp med påhälsningarna där, för jag har hört att de spanar efter tjuvarna. Och sedan de hade varit och fått på sig andra kläder gav de sig iväg. Nu har jag så ofta varit inne, sa gesällen, att nu tycker jag mäster ska gå in själv. Det höll denne med om och kröp in genom hålet i muren sen gesällen plockat bort stenarna. När vakterna fick se tjuven rusade en av dem fram och högg huvudet av honom. Gesällen blev förskräckt då han märkte detta, men skyndade sig att draga ut den döda kroppen ur hålet, ta huvudet och springa hem med det, ty kroppen måste han lämna kvar. Det blev nu stor uppståndelse i staden över vad som hänt, för ingen kunde känna igen tjuven eftersom huvudet var borta. Kungen bad då en gammal spåkärring försöka ta reda på vem tjuven var och var han bodde. Gumman lovade att göra vad som stod i hennes förmåga och slog kaffesump i en kopp. Sen vred hon på koppen medan hon spådde. Tjuven bor inte långt härifrån, sa hon. Och nog ska vi få reda på honom om ni bara gör som jag säger. Kör omkring med liket gata upp och gata ner över hela staden. Då kan den dödes hustru inte annat än ge till ett rop när hon får se sin döda mans kropp. För att sen känna igen huset så ni kan hitta dit igen ska ni rita ett kors över dörren inne i farstun. Kungen lät göra som gumman hade sagt och hela staden häpnade över det besynnerliga upptåget. Så kom han till slut med liket utanför skomakarens hus. Skomakarehustern hade just öppnat fönstret och när hon fick se sin mans huvudlösa kropp slog hon ihop händerna och ropade: Ack, min man, min man! Gesällen anade strax oråd och tystade på henne. Men soldaterna som följde vagnen hade hört skriket och gick in i huset för att fråga efter orsaken. Då skar gesällen sig med en kniv i handen så att blodet sprutade. Och när soldaterna kom in visade han såret. Jag råkade skära mig i handen, sa han. Och det är det som min hustru blev så förskräckt över. Soldaterna gick då vidare, men för säkerhets skull ritade de ett kors med krita över förstudörren för att sen kunna komma tillbaka och anställa vidare förhör i saken. En stund därefter skulle gesällen gå ut och fick då se kritkorset.
Han begrep strax vad det var frågan om och skyndade sig att sätta likadana kors i alla förstugor. När soldaten sedan kom tillbaka tillsammans med stadsfiskalen för att söka reda på huset där tjuven bodde, såg de kors i alla förstugor de gick in i och måste till slut vända om med oförrättat ärende. Kungen vände sig åter till spåkärringen och hotade henne med strängt straff om hon inte gav bättre upplysningar om tjuven. Gumman rådde honom då att låta hänga upp den döda kroppen i en galge utanför staden och sätta vakt vid den. Då skulle säkert den dödes anförvanter komma och försöka ta ner honom. Så gjorde man också, och vid galgen sattes en officer och 2 soldater som fick befallning att ta fast var och en som ville närma sig liket. Gesällen tyckte att det var synd och skam att hans mästers kropp skulle hänga där som ett spektakel genom hans förvållande och beslöt sig att försöka ta ner honom. Han skaffade sig då 3 prästdräkter och en fin vagn med 2 hästar och så åkte han vid midnatt ut till galgen. Där stannade han och steg ur vagnen. Vakten trodde att det var någon som ville ta liket och ropade an honom. Jag är en resande, svarade han, som har blivit förtröjd i stan så att jag inte för nu har kunnat komma därifrån. Men vad i all sin dar gör herrarna här? Vi är här för att vakta en tjuv som hänger där borta i galgen, sa officeren och pekade på liket. Han rymmer väl inte medan herrarna tar sig en god sup eller ett glas vin, vilket som befalles? Nej, svarade officeren. Han går ingenstans, för han har varit huvudlös redan innan han kom i galgen. Men vi är rädda för att någon stjäl honom därifrån och det är därför vi står här på vakt. Jag beklagar herrarna som är utkommenderade på en så nedrig post. Men var så goda och håll till godo, tyckte gesällen. Det gjorde vakterna mer än gärna och drack det ena glaset efter det andra tills de blivit alldeles överlastade och somnade. Då klädde gesällen av dem och tog på dem med prästkläderna. Sedan tog han ner liket ur galgen och körde bort och begravde det. Därefter får han hem igen. Då vakterna äntligen vaknade nästa dag blev de häpna över att se sig förvandlade till präster. När de sedan fick se att liket var borta visste de inte vad de skulle ta sig till. Slutligen sa officeren: jag vet ingen bättre råd än att vi får gå upp till kungen sådana som vi nu är och bekänna hur allt sammans har gått till, så kanske han låter oss få nåd. Det begav sig också strax till slottet och bad att få tala med kungen. Här är 3 präster som frågar om de kunde få nåden att tala med ers majestät, sa en av kammarherrarna. Det får komma in, sa kungen. Då de kom in frågade kungen vänligt vad herrar pastorer ville. De föll genast på knä för kungen, men han sa: stig upp mina herrar, jag är bara en människa, jag såväl som ni, så inte behöver ni ödmjuka er för mig, inte? Jo, sa officeren. Vi är inga präster, utan brottslingar. Va? Sa kungen. Är ni inte präster? Och likväl kommer ni till mig i prästkläder? Men säg mig, vad har ni på hjärtat, så ska jag döma er milt. Ack, sa officeren. Vi är de 3 vakterna som sattes att vakta den huvudlösa tjuven som hade hängts i galgen. Och det har vi troget gjort. Tills det i natt kom till oss en som bjöd oss på vin så vi somnade. Och när vi sen vaknade så var vi klädda i de här prästkläderna. Och tjuven var borta ur galgen och beslöt vi gå hit och bekänna alltihopa i hopp om att få en mildare dom. Kungen kunde inte låta bli att skratta åt soldaternas berättelse. Nej, ni är verkligen värda den hårdaste domen, sa han. Men den här gången ska jag förlåta er. Gå tillbaka till er tjänst och var mer pålitliga en annan gång. Soldaterna tackade kungen för hans nåd och gick därifrån. Nu lät kungen pålysa att den som kunde avslöja vem det var som hade lurat de 3 vakterna skulle få en hederlig belöning. Och även om han själv ville anmäla sig hos kungen så skulle han slippa allt straff.
Då begav sig gesällen upp till slottet. Är det du som tagit ner tjuven och förvandlat mina soldater till präster? Frågade kungen. Ja, nådigaste kungen, svarade gesällen. Då känner du väl också tjuven och kan tala om vem han var? Nej, det gör jag rakt inte. Men jag tyckte det var synd att han skulle hänga där som ett spektakel. Och därför lurade jag honom från de där vakterna. Och så berättade han hur han hade burit sig åt och kungen skrattade. Vad vill du nu begära? Frågade kungen. Bara nåden att få bli ers majestäts hovskomakare. Det blev han också. Men kungen fick aldrig veta hur det hängde ihop med tjuverierna och ingen annan heller.